Va? Lägga smör. Japp. En. Wow. Mustachi. Ja, skynda på. För att det här kommer behöva jäsa cirka 40 minuter. Bra. Bra. Jag behöver lite mer också bara. Det är bra det där. Nej, det är bra det där. Det där är 2 stycken. Vi ska ha handduken över, då ska vi vänta 40 minuter. Okej. Bra. Nu låter vi... Nu ska jäsa. Precis. Bra jobbat. Hey, hey, set me free. You know me. I can't do my homework and I can't see straight. I'm eating up a money while I have this day. I'm acting up a lovesick fool. You even got me carrying the books to school for. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop it, you know me. Inte mycket, nu har jag gjort jättemycket. Let's have a party. Så. Strimla på den nu. Skrimla. Det viktigaste är toppen. Inte mycket också så så det inte tar slut. Så. Bra kocken. Beautiful sunny day. We're having another picnic. This time it's not lunch, but we made some croissant, and after we baked them, we took everything with us, some coffee and some drinks, some soft drinks for the kids, and then some fruits, and their grandparents are coming soon to have fika with us here.